Ja, dagens ämne är integration, enligt de som kan. Det här är med anledning av de här, vad som har hänt i Husby och på andra ställen. Det har ju varit problem med bilbomber och upplopp som först började i Husby, men sen spred sig till övriga förorter i Stockholm, men även runt om i Sverige. Men allting började i Husby. Och som ni vet så bor jag i Kista. Det är ju granne med Husby. Det är en tunnelbanestation bort. Så det är ju speciellt. Faktum är att man märkte inte så mycket av det där jag bodde. Det var det som var konstigt. Man märkte inte så mycket. Men vad som hände, det var att mina barns skola som de gick, alltså Lukas och Linnéas skola som de gick årskurs 1 till 5. Den brann ju upp, Montessori-skolan i Kista. Och det var en grupp nattvandrare som gick förbi på natten för att kolla. Det var ju många föräldrar som engagerade sig senare och gick runt. De gick förbi den här Montessori-skolan och tittade, allting såg okej ut. Och sen efter en liten stund så vände de sig tillbaka och tittade tillbaka igen, och då stod taket i brand. Och ja, man kunde inte göra någonting. Och det sorgliga är att just den skolan tog emot väldigt många elever från Husby, eftersom föräldrarna inte ville att deras barn bara skulle få uppleva Husby, utan även liksom en miljö där svenskar och invandrare levde tillsammans. Så under de åren så hade Lukas och Linnea många vänner från just Husby. Så just därför är det sorgligt att den här lilla skolan drabbades. Och det säger ju någonting om det konstiga i det hela. Men i alla fall, Husby, det blev berömt. Det blev känt över hela världen. Man kan söka på CNN Husby, eller BBC Husby, och det kommer upp jättemånga artiklar. Ja. Och det var ju nästan overkligt, för att det hände ju så nära mig, men ändå så långt borta. Man såg på CNN och BBC. Det kunde hända på andra sidan jordklotet, men det var bara en tunnelbanestation borta. Och det man kunde se, det är att alla de här utländska nyhetsbyråerna, de var ju lite chockade över att det här hände i Sverige. Sverige är ändå en slags modellstat. Vi är ju så himla bra liksom. Och jämlika, och ingen är rik och ingen är fattig. Och sen är det nästan, ja, det är upplopp liksom, bilbränder. Så de utländska journalisterna, de letade efter svar. Varför? Hur kunde det här hända? Man kan förstå att det händer i England och Frankrike, gamla kolonialländer, eller länder som USA, som ändå har sedan början av deras historia för raskonflikter. Men Sverige, det är liksom helt annorlunda. Och det finns då en engelsk tidning. De hade pratat med 5 olika experter för att verkligen utröna varför. Men det blev så svårt, för att 5 olika experter, ja, de gav 5 olika svar. Så många förklaringar. Så det blev, om det var förvirrat i början, blev det ännu värre. Ja, det är arbetslöshet och kriminalitet. Vänsterelement som vill uppvigla befolkningen. Segregerat boende, att man samlar alla invandrare på ett ställe. Och sociala orättvisor. Dålig disciplin i skolan, var det någon som sa. Kollaps i familjen. Och på något vis, allting det här stämmer ju till viss del. Jag mejlade med Lukas om det här, för Lukas, han är en expert på att vara invandrare. Han är ju född i Japan och
kom hit som ja, liten ung pojk. Och nu är han arbetskraftsinvandrare i Norge. Ja, så två gånger i sitt unga liv så är han invandrare. Ja. Han sa att det här var en blandning mellan rättfärdig frustration och dumhet. Och han blev väldigt vältalig. Lukas, han är lustig när jag frågar om, min kära son, får du tillräckligt att äta? Eller hur är ditt rum? Eller vad har du för arbetsuppgifter? Det är liksom helt ignorerar han. Så här, det är liksom, sådana frågor finns inte. Men så frågar jag, vad anser du om integrationsproblemet i Sveriges moderna samhälle? Då är det som att trycka på en knapp. Och han skrev jättelånga svar. Men jag nöjer mig med det här. Ja, det är min son. Ja, det var bara en parentes. Men i alla fall, man kan ju säga att det finns inte bara en förklaring, utan det finns många förklaringar. Martin Luther King, han hade lite att säga om upplopp, som jag upplevde. Han skriver så här, han sa så här: upploppens begränsning är att inte kan leda till seger och att det som deltar vet det. Sålunda är inte upplopp revolutionära utan reaktionära, eftersom det bjuder in till nederlag. Det innebär en känslomässig rening, men den kommer att följas av en känsla av hopplöshet. Så att det är ju, när man har sett på tv och hört en del intervjuer, så verkar det ju vara att många av de här brotten och bränderna, det begås av ett slags rus. Det är lite roligt, och ibland har det varit 12, 13, 14-åringar som har gjort det här. Och det är inte revolutionärt, utan det är reaktionärt, eftersom nu får ju sådana som vatten på sin kvarn. Det är det här de vill se liksom. Så att vi kommer få större motstånd i framtiden. Det är väldigt svårt, det kommer bli större klyftor. Härom natten när jag åkte hem från jobbet, tunnelbanan till mot Akalla. Ja, då åker jag ju mot Husby. Så framför mig satt en äldre dam som tog upp sin mobil och ringde så här. Och så sa hon till den andra i luren: men är det säkert att komma hem nu? Liksom, kan jag gå hem? Så där. Och då, den andra i luren svarade: ja, men det är lugnt idag. Du kan gå hem, det är ingen fara. Och då förstod jag att hon bodde ju i Husby. Det var därför hon ringde. Hon ringde om hon kunde gå hem säkert. Och sen vid Solna centrum steg det på ett ungdomsgäng. Och det var svenskar, det var invandrare blandat. Och de hade druckit lite och de var jätteglada. Ja, och de pratade väldigt högt med varandra. Men man hörde vad de pratade om. Det var inte bilbränder eller så, utan det var Hammarby och vilken som var bäst och sådär. Och det var jätteroligt allting. Men man kunde se på den här kvinnan, hon var ju svensk, men hon bodde i Husby. Man kunde se på hennes blick att allting stod inte rätt till. Man kunde redan där ana liksom att bara hon hörde de här rösterna. Liksom, där, då tänkte jag, nu har någonting förändrats. Det är inte riktigt som förut. Så att när Martin Luther King säger det här, en känsla av hopplöshet, då tror jag tyvärr att det är sant. Det är en känsla av hopplöshet. För allt mer människor vänder ryggen till de här ungdomarna. Och här kommer vi in till: vad beror den här känslan av hopplöshet? Ja, det beror på det här. Att bli avvisad socialt. De är inte en utav oss. Den här känslan att bli avvisad. Och nu kommer vi väl in till de här mer allmänmänskliga förklaringarna. Som inte bara berör problemen i Husby, utan som vi alla känner till.
känslan att bli avvisad, att inte vara välkommen, att inte höra till, det är, har vi alla känt, och det är verkligen hemskt att känna den här känslan. Men inom psykologin så har man inte studerat det här området speciellt länge, bara det senaste decenniet faktiskt. Men då visar det sig att just den här med avvikelse, det har sitt finger med det mesta vad vi gör. I kärlek, avvisad av den man älskar eller bli älskad, i arbetslivet till exempel, inte få det jobb som man vill ha. Relationen till föräldrarna, relationen till våra barn, att plötsligt bli avvisad, vänskap, skolan. Det är på många plan som vi kan ha den här upplevelsen av att bli avvisad. Det verkar ju som att vårt värde, vare sig vi vill eller inte, bestäms liksom av andra människor, vad de tycker. Och en del av oss har blivit väldigt duktiga på att vara trevliga. För då blir vi accepterade om människor älskar oss. Och om folk inte tycker om oss så blir vi helt värdelösa. Och vi tror verkligen på det här. Det finns ju undantag, men i stort sett så vårt värde bestäms av andra människor. Så vi gör felet att vi ger nyckeln till andra människor. Vi ger nyckeln till andra som bestämmer vårt värde och våra känslor. Och att bli avvisad, det upplevs som ytterst allvarligt. Och man har gjort studier i det här, känslan att bli avvisad, vad som händer i hjärnan. Det är samma slags smärta som vi upplever när vi blir avvisade, som att bryta en arm. Hjärnan har liksom inte lärt sig att särskilja från de här olika smärtorna, så det är, liksom, det är samma grej som händer. Så vi har ett fundamentalt behov av att tillhöra, att ha relationer på lång sikt. Men vad händer då när vi blir avvisade? Vad händer inom oss? Ja, vi känner ilska, oro, avundsjuka, ledsenhet. Och vi kan till och med tänka sämre. Vi har svårt att lära nya saker. Kan inte kontrollera våra impulser. Och det här kan till och med leda till fysisk ohälsa. Men enkelt sett kan man säga att vi har två olika val. Först, att vi blir kameleonter. Vi gör allt för att, om jag blir avvisad på ett ställe, ja, då gör vi allt för att passa in i en annan slags gemenskap. Att inkluderas någon annanstans. Vi anpassar oss för att det ska fungera. Väldigt duktiga på sociala signaler. Och vi blir allt trevligare och trevligare. Konformister, vi gör vad andra vill. Kanske glömmer bort oss själva. Det här är ju en ytterlighet, men de finns. Vi finns. Eller så blir vi mycket, mycket arga. Aggression och våld. Och det här är ju en rolig bild. Men om ni har sett originalserien med den här bodybuilden som är Hulken. Och så den här killen som spelar den här doktorn. Det är påfallande i den serien hur rädd han är för att bli Hulken. Hur rädd han är för det våld och aggression som han känner. Han är så rädd för att skada andra. Och det är just det som händer när man vänder sig med aggression och våld. För att i det här tillståndet så förlorar vi alla impulser, allt det som håller oss tillbaka. Man gjorde en forskarundersökning 2003 av någon som heter Leary i USA. Och ni vet, har man ett problem med att i skolorna ibland elever kommer och skjuter ner andra elever, school shooters. Och de undersökte 15 olika fall, och av dem så hade 13 upplevt så här, social avvisande i sina liv. De var sådana som levde i det tillståndet. 13 av 15.
Alltså vi själva väljer väg. Men det farligaste det är dock att inte bara inte bli avvisad, för att vi blir ju alla avvisade, vi får alla gå igenom det här, men det är hur det påverkar vårt andliga liv. Jag blev lite lite här, men jag ska läsa upp. Det här är ett citat av Henri Nouwen. Han var en katolsk präst född i Holland som har skrivit 40 olika böcker om andligt liv. Han säger så här: "Over the years I have come to realize that the greatest trap in our life is not success, popularity or power, but self-rejection. Success, popularity and power can indeed present a great temptation, but their seductive quality often comes from the way they are part of the church, of the much larger temptation to self-rejection. When we have come to believe in the voices that call us worthless and unlovable, then success, popularity and power are easily perceived as attractive solutions. The real trap, however, is self-rejection. As soon as someone accuses me or criticizes me, as soon as I'm rejected, left alone or abandoned, I find myself thinking, well, that proves once again that I am nobody. My dark side says, I am no good, I deserve to be pushed aside, forgotten, rejected and abandoned. Self-rejection is the greatest enemy of the spiritual life because it contradicts the sacred voice that calls us the beloved. Being the beloved constitutes the core truth of our existence." Så när vi blir pushade ut, när vi känner att vi inte är accepterade, vi får inte vara med i gänget, vi är utanför helt enkelt, vi blir avvisade. Det kan man ju råka ut för och det kan man lära sig att hantera. Men om det gnager sig in i själen, om man själv till slut tänker att man avvisar sig själv. Jag är ingen bra, jag duger inte till, jag tillhör inte. När man väljer att inte längre ta del. Man kanske väljer att ställa sig utanför. Det är det som är farligt. Och det är då man heller inte kan nås av Gud. Så det här tyckte jag var en viktig insikt. Att vi, när vi inte själva vill vara en del, när vi stöter ut oss själva. Vi slår inte tillbaka, vi orsakar inte problem, men vi skadas själva. Det är det som är farligt. Hur gör då sanne far? Ja, sanne far, han har ju sitt alldeles egna sätt att hantera det här. Han säger så här: "I received persecution on the national and worldwide levels, but you are receiving persecution in your home church. That represents racial rejection, communist rejection and national rejection altogether. Always be grateful for the persecution you receive and take it as added energy to spur yourself on beyond the level of the fall." Så far, han var ju faktiskt en mästare på att bli avvisad. Det var nästan som han provocerade folk så att de valde sida. Även om det var också väldigt viktigt att bli accepterad. Men som han säger här, han fick en slags energi av det. Och han skrev på något annat ställe under 70-talet i USA. Vid något tillfälle så alla var emot honom. Som precis alla på alla nivåer. Familjer, betydelsefulla familjer, individer, till slut hela nationen. Men han sa, om man bara står upp och är stark så kommer Satan att ge vika. Och det här är ju det ultimata religiösa synsättet. Att vi vet att någonting har gått fel i historien. Världen är inte som det ska vara. Det liksom finns en konflikt mellan ont och gott. Och det gäller att övervinna sig själv och vinna i den här konflikten mellan ont och gott. Inte bara då och då, utan varenda dag. Och det är vi då som står för den religiösa
bästa lösningen. Och vad är det då vi tror på? Går igen till vad faren säger här. The quickest shortcut to bring the unity of the races is international marriage. A man and a woman selected from two totally different cultural and environmental backgrounds are to become one with the love of God. This is complete harmony and unification. We are to realize such an ideal. In order to accomplish a great work, we should find the gigantic power of love. Such a great power only comes from the outmost power of love. That is not the love played fast and loose with societal and environmental changes. Only the utmost love can transcend the boundaries of nationality, race, culture and knowledge. Och vidare. In human history, myriads of races and nations have fought each other as enemies and been divided. Father wants to resolve this. Let us pioneer a new artistic connection. The Unification Church is to break down the national barriers through the international mass wedding ceremonies and to raise rapidly the artistic indemnity foundation. Let us jump from hell on earth to the palace in heaven by making this kind of marriage a stepping stone. Och till sist, Reverend Moon's outmost contribution to bring all humankind together is under a common goal and to realize one harmonious ideal centering on God's love. Så vi är ju de här människorna som far talar om, de som har ingått internationella äktenskap. Och vi är internationella, vi är mångkulturella, vi har efter bästa förmåga försökt förverkliga de här idealen. Och man kan ju undra, har det funnits några som oss tidigare i historien? En samling som är mer internationella? Jag vet inte. I Sverige finns det väl inga svenskar som är matchade och välsignade med någon annan svensk. Utan alla vi som sitter här, vi har liksom erfarenhet av att bo och arbeta i andra länder. Eller att åtminstone vår partner har tvingats komma till oss och anpassa sig. Ja. Så vad skulle hända om vi skulle skriva en bok? Om vi skulle samla alla våra erfarenheter? För det är egentligen vi som är experterna. Det är vi som kan det här. Hur man gör, hur gör vi för att uppnå integration? Och vilka råd skulle vi ge? Nu har jag samlat några råd, ni kan säkert många fler. Men det första är väl att leva för andra. Att tjäna, hjälpa. Det här, när vi åker till ett annat land, av olika anledningar, vi gör det inte för att starta ett nytt liv eller en ny karriär eller och det är bra på ett materiellt sätt. Utan vi kommer ju dit för att hjälpa det här landet. För att se vad kan vi göra för att tjäna, för att hjälpa. För att ge. Ge och ta, men med betoning på ge. Verkligen se vad vi kan göra. Och det är en väldigt inte helt vanlig som inställning i den här världen av immigration och invandring och utvandring. Det är inte så många som flyttar på sig bara för att hjälpa ett annat land. Utan man kommer för att ta. Sverige är ett bra land. Vi kan få väldigt mycket hjälp där. Så vi åker dit. Men så gör inte vi. Tjäna Gud. Gud, vår himmelska förälder. Vi tjänar inte bara människor, utan vi försöker att tjäna Gud. Förverkliga Guds vilja. Vi gör allt av en anledning. Så vi vet att Gud har en plan, han har en providens. Och vårt syfte i kyrkan, ja, det är ju faktiskt att förverkliga Guds vilja här på jorden. Så vi har ett högre syfte. Det är inte bara att leva i trevligt med våra grannar, utan det är ett högre syfte som också gör att andra kan förenas med oss.
Vi alla har det här syftet, mer eller mindre starkt, att tjäna Gud, att förverkliga Guds vilja just här på jorden. Älska ovillkorligt. Ja, vi har ju tränat oss att vara med människor från olika kulturer, olika raser, olika slags människor. I början när jag gick med, då tänkte jag så här, att om jag inte hade gått med, då hade jag aldrig haft sådana här människor omkring mig. Jag hade valt gått en helt annan väg. Men just eftersom jag har umgåtts med människor som jag kanske själv inte skulle ha valt, så har jag blivit betydligt mer öppnare och helt enkelt ovillkorligare. Jag kan ge folk en chans oavsett hur de ser ut eller vad de tycker. Nästan, inte det. på väg i alla fall. Ja. Ja, en annan punkt som jag tycker vi är bra på, det är att ta första stegen. Vi har lärt oss att träna på att ta initiativ, träna på att ta kontakt, bryta isen. Vi är faktiskt väldigt duktiga på att komma in i nya kulturer och miljöer. Så vi är bra på att ge, börja och ge, men vi är också bra på ömsesidighet. En fråga som kom upp ofta här med integration, det var att ja, men svenskar, ja, vi måste lära oss att ta emot invandrare, att öppna oss för dem, låta invandrare komma in i samhället. Och det håller ju på att ske. Men också invandrare har ett ansvar att de måste vilja bli integrerade. Så det måste ske från båda håll, det måste finnas en ömsesidighet. Och det här är ju någonting som vi också har övat på, ömsesidigheten. Vet att det är principen om givande och tagande, att ge och ta emot. Det räcker inte att en försöker, utan för att det verkligen ska bli en lösning så måste båda försöka. Och till sist så tycker jag familjens betydelse, det är viktigt. Egentligen är ju familjen allt det vi har. Och det kanske är betungande för er second gen och känna det, den betydelsen, men familjen och våra barn, det är själva frukten av vår tro, av vårt liv. Vi kan alla uppleva problem. Men om jag säger vi är ändå så pass god kontroll så att jag tror inte av några av våra barn skulle gå ut och bränna bilar till exempel. Det skulle liksom inte hända. Så det här är några punkter. Och ni har säkert fler erfarenheter och kunskaper som ni kan dela med er. Och jag känner samhället, de behöver sån här kunskap, behöver såna här människor som oss. Så att jag skulle säga att det är alltså vi som är experterna, om ni inte förstod det tidigare. Det är vi som är experterna. Det är integration enligt de som kan. Det är liksom vi som kan. Det är vi som är experterna. Och det har nog aldrig tidigare i historien funnits människor som har varit mer experter, som har utsatts för mer internationalism och globalism och mångkulturalism än vad vi har gjort. Och det slutar inte med första generationen, att den pågår i andra generationen också. Så att om vi blandade upp oss i första generationen så blir det ännu värre i andra generationen. Mm. Så till sist, jag vill bara slå ett slag för oss själva att vi måste ta tillvara det vi kan och formulera våra erfarenheter och helt enkelt ge det vidare till alla som behöver. Och just nu så behöver vårt samhälle Sverige det i väldigt hög grad. Tack så mycket.